Stella, sitt. Nej, inte du. Gud, det var så jag är så fin. Okej, mamma. Skjuter mig nu. Ska vi se. Vi ska skjuta med en 30-06a. Då gör vi så. Mitten. Mm. Zooma in. Ser du? Du får ställa upp och se om du vill se. Du kommer inte se smällen. Är du redo? Mm. Jag tar den längst till höger istället. Mm. Så att han ser. Ja, så. Ja, nu är den laddad. Vänta, ska jag bara... Nu är den längst till höger, va? Ja, ja. Ja. Du måste hitta den också. Nej, det. Nu skjuter vi med 22. Ja. Okej. Okay. Ladda ur. Nu har du laddat igen. Ja. Du sitter och skjuter med, eller? Ja, där satt den. Nej. Nej. Bra jobbat. Sköt två skott. Glad hon är. Ska vi se vad som har hänt då? 30-06an. Vad säger du, Gabriel? Kolla på den. Och så har vi Karinas här då. Två skott bredvid varandra. Där och där. Och det som hände egentligen är bara tömde lite på vattnet. Så den ska vi spara, till 30-06an. Den sparar vi. Och nu ska Gabriel attackera den. Är du redo? Ska vi se vilket vapen som är bäst. Yxa. Okej, kör. Inte filma. Stängt av. Kan jag lita på det? Det vet du fan. Åh, han träffade! Nu kan vi kolla vad som hände. Jag ser. Vilken? Den åkte av. Hände ingen mer? Okej. Okay. Då provar vi igen. Nu ska Karina skjuta med en 30-06a. Den flaskan där borta. Nu gör jag den osäker. Jag skjutit den. Jag ska bara sikta. Sa du att man kunde göra någon... Nu ska jag kolla vad en helmantlad kula gör då. Vad det är för skillnad. Inget, inte i närheten. Den går in där. Och så går den ut där. Så det, är bara, det går bara rakt in och ut på en helmantlad kula. Vad tyckte du om 30-06an? Mysig kaliber. Den var stark. Har du ont och sånt? Här. Lura mig, pappa och mamma. Ja. Ja, det gjorde jag. Det tyckte jag var roligt. Ja, hundarna upplever att vi skjuter på inget. De bara, vad är djuren? Nej, hon tyckte detta är tråkigt. Kom igen nu, gör något vettigt. Fan, jag är ute. Nu är leken att vi ska spela lite kort. Där har vi då, man kan skjuta 5 skott. Det är 5 kort. Och då kan man få fullt hus. Tar vi lättaste på. 2 man har sett, men jag tror jag har träffat alla 3 hittills. Ja, det har du. Jag tror också det. Nu ska man tänka att det är trädet i vägen som man måste... Åh, oh, yes. Fyra. Ja, 5. Fullt hus, tror jag. Nu springer domaren fram. Alla vapen är säkra. Och... Den är... Vi rör inte dem i onödan. Jag vet. Där har vi 1. Och där har vi 2. Den måste vi sätta tillbaks.
Då har vi två träffar som vi vet. Här har vi tre träffar. Oh, det var nära. Den räknas. Och där har vi en. Oh, det var också nära miss, men det var också rätt. Sätt fast den där. Så. Och sen har vi en till. Åh, oh, den hänger här. Åh, oh, fullt hus har vi. Ja. Alla satt där de skulle. Så pappa har alla fem. Nu är det mammas tur. Hur känns det, mamma? Är det press? Det är väldigt svårt. Gullan, kom här. Gullan, kom här. Lilla du, kan inte vara när vi skjuter. Kom här. Kom hit här. I vårt lilla berg. Ni ser det, jättebra kulfång. Vapnet är hett. Jag såg inte om det var en träff. Vad tror du, domaren? Har vi bommar eller träffar? Träffar hon? Du tror inte det. Där var det i alla fall en träff. Ja. Oh, det var en träff i alla fall. Det vet vi. Vad tror du? 3 av 5. Då tittar vi. Domaren. Ska vi se. Vad domaren säger. Här har vi första kortet, ju. Ja? Oj, oj, oj. Vad säger de om den? Är det godkänt? Ja. Då går han direkt på. Den är godkänt. Tycker du att den är godkänt? Nej. Inte godkänt. Det var ju pappa så. Ja. Vad tror du om den då? Nej. Då har vi en godkänd av. Åh, oh, titta. En till godkänd. Eller vad säger domaren? Mm. Två bommar, två träffar. Nu har vi ett kort till, vi ska se. Nej. Inte den heller? Nej. Utan heller. Nej, du har träffat buskarna. Ja. Så, 2 av 5. Okej. Stella träffar, det är 5 av 5. Ja. Eller? Ja. Stella, är du ärlig eller? Ja. Är du ärlig eller? Ja. Är du ärlig? Okej, vad ska vi köra för nu för lek? Träningslek. Mm.